På en klipphäll någonstans i Sverige, projektet heter Saved in Stone, har grundaren Johan Jörgensen låtit rista in som en present till mig. Be honest and do good shit. Det är ett motto som jag ofta pratar om. Och många gånger då så handlar det om be honest-delen, som ett slags element på hur vi ska överleva i vår föränderliga och superkommunikativa värld, där sociala medier kan bidra till att avsätta presidenter eller göra skillnaden mellan en total affärsmässig succé och ett totalt fiasko. Men på webbdagarna 2012, som jag då har fått äran att avsluta, så ska jag istället prata om den andra delen, om do good shit-delen. För som någon sa på en presentation häromdagen när jag klämde till med det, så sa de så här, men hur ska vi veta vad som är good shit? För det är ofta vi inte liksom, det är ofta vi inte får reda på det från historien dömer oss i efterhand. Och det första svaret var det enkla svaret. Gör i alla fall inte bad shit, för det vet du definitivt vad som är dåliga grejer, så undvik att göra det. Men inom ramen för det här med brinna och glöd och så, som vi ska prata mycket om på webbdagarna, så tänkte jag fokusera på lite andra saker som man kan göra för att vara säker på att man gör good shit. Så häng med på det. Avslutningen på webbdagarna 2012 kommer att handla om hur du ser till att göra good shit.